Då var jag tillbaka igen och den här gången med en back to school haul. Jag har köpt lite saker som kan vara bra att ha när man börjar skola. Så jag tänkte att jag visar er nu i den här videon. Först så var jag inne på Tiger och de har ju väldigt mycket billigt och bra. Så då köpte jag såna här blyertsstiftpennor. Jag tycker det är, ja, jag vet inte, men jag skriver finast med stiftpennor än med vanliga blyerts. Jag vet inte varför. Så då lastade jag på med ett lager och här också. 10 spänn och 10 spänn, så väldigt billigt. Sen så köpte jag såna här, nu vet jag inte vad det heter, poststickers, ja, vad heter det, postlappar, eller såna här postitlappar, just det. I olika färger, för det är jättebra om man ska markera i någon bok, liksom, det är den här sidan jag ska läsa. Eller om det är något viktigt på den sidan som man behöver information om eller vad som helst. Så det är jättebra med såna här olika färger. Och den gick nog också på 10 kronor. Sen så köpte jag en liten sån här bara bok. För jag tycker det här var lagom storlek, en randig. Typ italiensk eller något sånt. Så då kan man även dekorera den själv, framsidan. Här så är det ett tomt blad. Så då kan man kanske rita. Nej. Men kanske sätta in någon foton ut på datorn eller någonting. Jag tänkte kanske göra ett så här inspo-collage. Och bara sätta där. Sen så köpte jag även ett till bara vanligt häfte. I samma storlek. Sen så köpte jag såna här tuschpennor. För det är, alltså jag tycker att det blir så mycket roligare att plugga när man har färg. Så jag brukar oftast markera liksom olika stycken och viktiga ord och meningar som liksom är viktiga att komma ihåg. Och då markerar jag med olika färger eller så bara gör jag som en ram runt eller ja, jag vet inte. Men jag tycker det är mycket roligare. Och de här pennorna har liksom smalare på ena sidan och tjockare ut på den andra sidan. Så det är jättebra och jag tror de också kostade 10 kronor. Ja, det är sjukt billigt alltså. Massa härliga färger som man blir glad av. Sen så köpte jag... Nej, jo. Jag köpte små pennvässare. Jag vet att liksom, har du pennvässare? Nej, har du pennvässare? Det man frågar ju runt. Så de här var smidiga och liksom små smidiga. 10 kronor för 2 stycken. Men det var faktiskt det jag köpte på Tiger tror jag. Jag tror inte det var någon på Tiger. Sen så var jag inne på Akademibokhandeln och köpte lite fler block. 3 stycken. Ett sånt här med New York. New York-skyskraper som en siluett här. 9 kronor så det var jättebillig. Så jag köpte det här för 5 kronor. Och det är randiga. Jag får kolla sen om jag har något till matten, för det behöver man ju rutigt. Sen köpte jag här för 19 kronor, rosa såklart. Hallå. Och ja, det här var ju andra storlekar. Här ser ni ju skillnaden. Där gick de sönder. Här ser ni ju skillnaden på de här. Vissa ämnen tycker jag är lättare att ha, typ SO-ämnen. Då tycker jag är lättare med sådana här stora. Och typ engelska, italienska och sånt tycker jag är lättare med såna här små. Så det är liksom en vanlig sak som man gillar. Det var det jag köpte där. Och sen köpte jag även en liten kalender. Och jag vet, man ser skittråkig ut. Men det är samma sak här. Här kan man göra en egen framsida. Så jag tänkte dra ut någonting på datorn. Förra året så hade jag en mindre sån här. Där jag drog ut så här en rosa, ett rosa papper där det stod så här Dream på. Och sen så klippte jag ut saker i tidningar och typ satt här längst bak. Ja men såhär, saker som inspirerar mig. När man sitter där på lektionen och bara, gud, jag orkar ingenting. Så liksom blir man så här, lite peppad på livet typ. När man ser dem där liksom. Ja men det var smink, det var, ja jag vet inte vad det var. Men bara det är en rolig grej som piggar upp en tråkig vardag. Och det var nog det jag köpte där. Ja, jag tror det bara var det. Om jag inte har glömt någonting. Men det var det i alla fall jag köpte på Akademibokhandeln. Sen så var jag även inne på Accent. Där köpte jag en ny skolväska. Jag har haft lite krångel med skolväskor. Jag har haft antingen för små eller för stora eller för klumpiga eller liksom, ja. Men nu fick jag ta på en svart, clean väska. I jättebra storlek. Alltså så här. För den är avlång och smal och det gillar jag.
Det är mycket lättare, för då kan böckerna, och de får plats precis liksom. Och jag tror till och med min skoldator får plats i den här. Och sen så var det lite silvriga detaljer och sådär. Det fanns också beige, som jag tänkte, svart är ett säkert kort och det passar till allt. Sen fick man även en liten necessär. Och den tänkte jag att jag faktiskt kunde ha som pennskrin. Så det är perfekt. Och det var även 20% på alla handväskor. Så den gick på, vänta, 320 eller någonting. Så den är jag verkligen jättenöjd med. Och den är så himla skön. För mina andra, det har gjort så ont liksom när jag haft och bara, ah. Men det är kanske för att man har för mycket böcker och typ bära axlarna och bara, nej, men den är jag verkligen supernöjd med. Sist men inte minst så köpte jag, eller jo, denna är minst. True Match Concealer i färgen Vanilla. Det är inte den allra ljusaste, utan det är någon mitt emellan, just för att på sommaren blir man lite brunare. Men den är även, den är ändå väldigt ljus liksom. Och jag frågade liksom vad det är, eller hon frågade vad det är jag vill ha den till. Liksom, vissa vill jag ha den under ögonen. Vilken dialekt jag fick. Vissa vill jag ha under ögonen eller liksom vill täcka finnar och sånt. Och jag vill täcka finnar och röda utslag och sånt. Och då tyckte hon den här var bra för att den här var väldigt täckande. Hon visade på sin hand liksom hur täckande den var och den var väldigt täckande. Så jag hoppas att, jag har inte provat den liksom i ansiktet utan bara typ här provade hon liksom så att det var rätt färg. Hon sa liksom den så det är perfekt. Så jag hoppas verkligen att den är bra. För det är, jag behöver en ny sån här concealer som är rinnig, eller vad man ska säga. Jag har en sån här kompakt concealer, men jag vill ha både också, jag kan variera liksom. Men jag hoppas verkligen att den fungerar bra på mig. Jag var inne på TGR. Nej, jag skojar bara. Okay. Nej.